Klimatet kräver förändring. Men hur stor? Ska vi sluta växa eller ska vi bara göra det smartare? Här har många kloka hjärnor samlats. Forskare söker svaret på en av vår tids största frågor. Hur får vi ekonomin och naturen att fungera ihop? Det finns en lösning som anses kontroversiell och den innebär att vi kanske inte alls måste välja. Stockholm Resilience Center är ett världsledande forskningsinstitut som håller på med tvärvetenskaplig forskning om hållbarhet i väldigt många olika dimensioner. Så här håller man inte bara på med klimatforskning, även om det är en viktig del. Som makroekonom så är jag ju generellt sett intresserad av stora perspektiv, de övergripande frågorna och gärna globala och långsiktiga. Och det ligger ju väldigt nära klimatfrågan förstås. Våra makroekonomiska modeller har en stor betydelse för hur vi ska se på klimatfrågan. Under de sista 15 åren ungefär så har min huvudsakliga forskning varit just samspelet mellan makroekonomin och klimatförändringarna. Det här är en något förenklad variant av våra modeller. Här har jag tagit ett exempel när vi har infört en ganska modest pris på koldioxid i hela världen. Ungefär motsvarande det som vi har i Europa nu. Alltså lite lägre än den svenska koldioxidskatten. Inför man det över hela världen, då håller vi oss under 2 grader i varje fall under det här århundradet. Sen behöver vi ta till andra åtgärder. Och låt säga att vi säger att Kina hoppar av. Alla andra inför det här. Ja, och sen gör Kina ingenting. Då går det riktigt illa. Det var kanske på 2,5 så kom vi upp på 7 grader. Du måste ha kineserna med så dig. Kineserna måste vara med. Det är tveklöst. Det John Hassler och hans kollegor gör är att bygga modeller av hela världsekonomin och koppla ihop dem med klimatet. Han utgår från hur ekonomin växer, hur energi används och hur utsläpp påverkar temperaturen. Sen räknar modellen fram vad som händer över tid. Ibland 100 år framåt. Vad händer om vi inför en global koldioxidskatt? Vad händer om några länder inte är med? Det är ett sätt att testa framtiden innan den händer. Den här stora osäkerheten, den bygger vi egentligen inte in i modellen. Utan vad vi istället gör, det är att vi tittar på olika scenarier. Så låt oss säga så här, vad händer om det skulle visa sig att klimatkänsligheten är låg och vi ändå har fasat ut det fossila? Hur mycket kommer vi att ångra oss? Så det kan vi titta på. Vi kan också titta på vad händer om vi hoppas på det bästa och sen visar det sig att klimatförändringarna var väldigt, väldigt allvarliga. Hur mycket kommer vi att ångra oss då? Det tycker jag att vi ändå kan, svaren på de där frågorna är en viktig input till de som bestämmer, till politiker. Men det är klart man skulle helst vilja kunna sätta sannolikheter på de här olika scenarierna. Men det är väl inte riktigt vårt fel egentligen att vi inte kan det. Därför att de här sakerna är så pass svåra att sätta sannolikheter på att det får vi nog räkna med. Dels handlar det om matematisk modellering. Och den här matematiska modelleringen handlar ju i stor utsträckning då om att hitta förenklingar. För att kunna göra det här måste forskarna förenkla verkligheten. De delar upp världen i tusentals regioner och beskriver hur ekonomi och klimat utvecklas i varje ruta. Sen vävs allt ihop i en matematisk modell. Den bygger på data från både ekonomi och naturvetenskap och testas i olika scenarier. Inte för att förutsäga exakt vad som kommer hända, utan för att förstå vilka beslut som spelar störst roll. Det gäller att hitta rimliga förenklingar som gör att man kan se det viktigaste men kan sålla bort det som kanske inte är så viktigt. Så att forskningen handlar ju mycket om att göra det och sen få in det i en matematisk modell som är hanterbar. Så det är matematik, men det handlar också om att prata med naturvetare, läsa en massa artiklar och resonera med sina kollegor och presentera vad man gör för andra. Forskare är väldigt kritiska, så man får mycket mothugg och det är meningen.
Finns det en diskussion om är skatter rätt eller inte? Och då har vi tittat på konsekvenserna av att ge alla medborgare i världen lika många utsläppsrätter per person. Men sen får man handla med dem. Och då visar det sig att de fattiga länderna skulle då få väldigt stora förbättringar av sina ekonomier. Därför att de behöver inte så mycket utsläppsrätter under utfasningstiden och kan sälja många av de här till rika länder. De fattiga länderna har ju inte varit med och skapat de här problemen, så de borde få fler. Ja, men även om vi ger det lika per capita till hela världen så skulle det vara en extremt stor förbättring för de fattiga länderna. Ibland framställs den här frågan om vad vi ska göra med klimatförändringarna som ett val mellan pest och kolera. En del säger att det är fruktansvärt dyrt att göra klimatomställningen. Och vi vet inte om det riktigt om det behövs. Andra säger att om vi inte gör någonting, då blir det fruktansvärt stora konsekvenser. Och det här kan man tänka på som att det liksom är två dörrar som vi har att öppna. Och de här två, att välja mellan pest eller kolera, det menar jag är en dålig beskrivning av verkligheten. Det finns en tredje dörr. Och den här dörren innebär ju då, innehåller en successiv men tydlig och stadlig omställning till klimatneutralitet till mitten av det här århundradet i hela världen. Och väljer vi den, och så visar det sig efteråt att vi hade nog kanske kunnat vänta några decennier, så tror jag inte att vi behöver tänka att vi då kommer att ångra oss särskilt mycket. Men det kan också visa sig att vi kommer att säga att det var en jädra tur att vi gjorde det här. Du talar ju om en slags försäkring. Ja, den tredje dörren är en robust lösning eller en försäkring. Vi vet inte riktigt om vi kommer att behöva utnyttja den, men vi vet att om det visar sig att vi inte behövde den, så har den ändå inte varit så dyr. Och behövde vi den, att det visar sig ha varit väldigt viktigt att vi gjorde den här omställningen, så kommer vi förstås också bli glada. Här uppe Svalbard, det är ju bland det mest känsliga, men även de norra delarna här av Kanada och Sibirien. Det här är en samhällsomställning som ändå drivs av en politisk vilja att fasa ut det fossila. Och det är också någonting som väldigt tydligt kommer ut i våra modeller, att subventioner till grön teknologi verkar inte räcka. Utan vi behöver politiskt bestämda åtgärder som fasar ut det fossila, och sakta men säkert. Sådana politiska instrument ska ju vara på så hög nivå som möjligt. Högre upp än så att säga EU-nivå kommer vi nog inte. Att tänka sig att man liksom i närtid skulle få något sånt här system för hela världen samtidigt, det kommer vi inte att få. Sen behövs det ju också en massa politik som gör att det här liksom ändå blir smidigt och att folk upplever att det här är okej på lägre nivå. Och det är ju allting från enskilda företag förstås till länder. Och där ser ju situationen ganska olika ut beroende på vad man har för situation. Så det gäller liksom att få människor att inse att det här är inte så besvärligt, och det är inte så att det är ett hot mot vanliga människors välfärd. Kanske måste vi inte välja mellan tillväxt och klimat. Det finns en tredje dörr. När man öppnar den så verkar det handla mer om vilja. Politisk vilja. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.